Negra Efendic är journalist på Svenska Dagbladet och har fått Stora journalistpriset för ett reportage som hon gjorde på sin gamla gymnasieskola. Hon gick på en skola i Huskvarna på 90-talet. Hon hade kommit till Sverige från Bosnien som 12-åring och på den här skolan så var nynazismen stark. Och hon gjorde ett reportage där hon gick tillbaka för att försöka förstå vad de vuxna visste och varför ingen agerade när det klottrades hakkors på skåpen och så vidare. I boken Jag var precis som du beskriver hon sin uppväxt från att hon växte upp i Bosnien till att hon kom till Sverige tillsammans med sin familj och det som var tufft och det som gjorde att hon kunde stå ut här i Sverige. Till exempel Kents musik. Mm.